Johan Olsson kommer inte att ställa upp i söndagens Vasalopp. Det rapporterar Dagens Nyheter. skadan som störde inför OS i Sochi 2014 har gjort sig påmind igen och stoppar svensken från en start i Vasaloppet. Inför säsongen meddelade Olsson att han skulle hoppa av världskuppen för att satsa på långlopp med de nio milen från Sälen till Mora som sitt stora mål. Men skador och sjukdomar har hindrat 35-åringen från att starta i något lopp under säsongen och nu står det alltså klart att Vasaloppet kommer att köras utan VM och OS-guldmedaljören. Det känns jäkligt sorgligt och bittert, säger Johan Olsson till Dagens Nyheter.